Det här är Johan. För 20 år sedan var han en engagerad man som ville förändra och samtidigt förbättra världen. Johan hade eget hus, en bil och ett företag. I sitt jobb hjälpte han företag med implementering och övergångshantering. Tack vare Johans tränade blick för detaljer kunde han med förtroende kalla sig expert på förändring. Det kunde kanske se ut som att Johan hade uppnått allt, men sanningen var att han kände att något saknades i livet. Johan, implementering och övergångshantering, det är Johan. Den 19:e nästa månad. Johan hade utvecklat en modell som bestod av tre grundstenar. Förståelse, vilja och genomförelse. Och företaget gick mycket bra. Alma, det börjar rulla in samtal här. Så du måste nog börja överta alla kundbokningar. Det tar för mycket tid för mig. Johan hade kommit till den insikten att många inte gillar förändring. Att de inte klarar av det. Många människor gillar inte förändring, Alma. Klarar inte av det. Det gäller ju att förstå varför förändringen är nödvändig. Tidigt framstod Alma som en viktig del i företaget. Du lärde snabbt. Bra. Vilket gav Johan extra drivkraft till att förändra grejer. Man måste etablera viljan till förändring innan man kan genomföra förändring. Johan, implementering och övergångshantering har vilja. Och vi kommer växa. Det är en förändring vi ska klara av. Från nu svarar du i telefonen. Ett spännande jobb räckte inte för Johan. Han behövde något mer. Något viktigt. Frågan var vad? Under tiden han diskade sin middagstallrik kom Johan att tänka på att många svälter i världen. Det var något som han absolut kunde tänka sig att se en förändring på. Och han hade viljan. Frågan var hur han skulle genomföra det. Angela från Amazonas blev en efterlängtad utökning i Johans vardagsverksamhet. Och inne stod sockerkakan och svalnade. För att kunna genomföra förändringen som ni planerar för er organisation så är det tre saker som måste vara på plats. 1. Förståelse. Man måste förstå varför ni gör den här förändringen. Att etablera just förståelse var ofta den största utmaningen för Johan. Många gånger förstod åhörarna knappt varför Johan ens var på plats. Men en genomförelse blev det alltid ändå. Ja, för att kunna genomföra den här förändringen så... Du faktiskt folk var på plats. Ja, ja, alltså, det är jättetråkigt med den här dåliga uppslutningen som var idag, men nästa gång. Plötsligt återvände känslan av att något saknades. Men som vanligt hade Johan viljan att gå till genomförelse. Och när Esra flyttade in kändes det bra för Johan. Det var som att han förstod vad det var han behövde. Men eftersom tiden gick fick Johan återigen tankar om att något saknades. Alla andra verkar ha något meningsfullt att kämpa för. Som till exempel Occupy-rörelsen vid bensinmacken. Säkert en superviktig grej det där. En annan jätteviktig grej som Johan hade uppfattat var att tidningarna ofta skriver om miljön. Det kunde vara något för honom. Johan tyckte han hade koll på sophantering. Släng det bara fram. Allting är samma liksom.
Men han var öppen för nya förslag och tyckte det var riktigt intressant när Esra förklarade hur han faktiskt kunde återvinna sitt avfall. Samtidigt blev det tydligt att om man har både Esra och kampen för miljön att lägga sin tid på, finns det risk för att andra engagemang får ge vika. Johan! Är det där? Det ska ju där. Det var något av en högtidsstund när de förstod vad de hade genomfört. Eller? Kanske var det så att Johan förstod att miljön var på väg rakt åt skogen. Det kan tänkas att Johan trots allt tyckte att hans insats inte kändes alldeles rätt. Det känns fel. Jag har inte förändrat någonting. Jag har i alla fall viljan. Occupy-rörelsen hade demonstrerat i flera månader nu. Av någon anledning. Och Johan var nyfiken. Hej, hej. Tanket på ettan. På ettan var det jag. Yes. Då blir det 140 kronor. Jajamän. De håller ut fortfarande. Ja, du menar ockupanter. Ja, precis. Ja. Verkligen. Jag tycker de är trevliga. De gör det för en god sak. Folk som gör något för en god sak tyckte Johan var mycket intressant. Så han bestämde sig för att gå dit och... Ja, han visste inte exakt vad han skulle göra. Men han tänkte att han kunde fråga om han fick slå sig ner. Får man slå sig ner? Du är välkommen. Tjena. Ska du ha en kopp kaffe? Ja, tack. Att demonstrera var inte så svårt som Johan hade trott. Dock var det lite svårt att förstå vad det var för god sak. Halvtaskig uppslutning idag. Ja, det är ju för att det är hel. Det är ju dagens snyggt. Men det var i alla fall trevligt att fika. Ja, du kanske har lust att hålla i skylten. Esra fick en son. Och trots att han aldrig visade intresse för förändring, implementering och sådana saker, var han och Johan lika som bär. Johan implementering och övergångshantering växte, precis som Johan hade sagt att det skulle. Och efter 10 år var Johan den ledande aktören i branschen. Efter ett tag slutade Johan leta efter något att engagera sig i. Han hade sin familj nu och fick prioritera den. Har man jobbat 20 år med implementering och övergångshantering känner man igen en förändring när den är på väg. Till exempel kan det leda till förändring om ens fru redan var gravid innan man träffade henne. Mm.
Många känner nog som Johan att de vill vara med och dra sitt strå till stacken. Bidra till att förändra världen till det bättre. Om det inte kräver för mycket förstås. Kanske vill man hellre lägga tiden på sina barn, se en film eller syssla med andra fritidsaktiviteter. Men av och till måste man offra något. Förändring sker inte utan konsekvenser. Johan var medveten om det. Han visste att om man ska genomföra en förändring måste tre saker vara på plats. Förståelse, vilja och genomförelse. Och för första gången förstod han att det också fungerar tvärtom. Om man förstår konsekvensen av en förändring är frågan om man har viljan att gå till genomförelse för att se till att allt blir bevarat precis som det alltid har varit.